Nu ska vi se när mina dåliga vänner åker skidor. Skidor, snowboard. Och snowboard. Men du är inte dålig. Här är då Robin. Emma där. Och Johan där framme på snowboard. Robin har kört på bra här. Ja, vi ska åka hitåt. Du ser ut som på nice alltså. Nej, vi ska fortsätta hörni, vi ska fortsätta. Nu fortsätter vi då. Men vad säger du Robin? Oj då, nu såg du som jag frågade varför det. Ja, vi stoppar med det här då.